fullt upp med massor med roliga saker att göra. Så man är pigg och är med så här, i pensionärsorganisationen och träffar den där överlägsna. Sen är det tryggt att bostäder, nära till service och gemenskap. För vår del så är det mer kompetens till omsorgspersonal än psykisk ohälsa. Och sen vill jag också passa på att lyfta alltså, även den avgiftsfria kollektivtrafiken som möjliggör att ta sig till olika aktiviteter utan att min ekonomi är avgörd. Så detta är också en viktig att fortsätta med. Yes. Mötesplats är någonting otroligt. För att man ska komma ut i sociala och träffa folk även om man blir äldre. Så man inte blir instängd inomhus så att säga. Utan får komma ut och göra saker, vara aktiv, både socialt och fysiskt. Och här som var fortfarande så är det i vårt centrum en otroligt viktig del i det. Någonting som mitt parti vill utveckla mer. Och även utanför centrala Avesta, till exempel på landsbygden, ska man kunna ha möjlighet till att göra sådana aktiviteter. Och där tycker vi att hembygdsgården är ett perfekt centrum med många olika socknar. Att man ska utveckla en sån verksamhet där, att kommunen har ett avtal med dem. Eller kanske som sådana här val. Pensionärsorganisationer och föreningar. Alltså andra föreningar där pensionärer också hittar aktiviteter som stöttas, precis som att det stöttar idrottsföreningar och ungdomsföreningar och liknande. Ja, tror jag stannar. Tack! Ska vi byta tillbaka till Bossa eller inte? Ja, det är något som intresserar mig väldigt mycket. Jag tror att det är det enda partiet som har gått till val för att försöka på olika sätt bekämpa ensamheten. Och ett av förslagen har ju varit det som är skarpt, är att ingen ska behöva bli ensam. På sjukhusen idag tror jag var tredje kanske som dör ensam i sin säng. Och det känns ju så där bra. Psykiatri är ju en sjukdom, psykiatriska sjukdomar. Alla är inte sjuka, men det mår man dåligt om man är allt för ensam. Vi är extremt ensamma i Sverige. Det är de som är mest oberoende av andra, av alla folkslag runt om i världen. Och det här kanske har gått en smula för långt, att vi inte tar oss tid att umgås, att vara med varandra och att ha sociala sammanhang vi kan verka i. Så att både samhället och vi själva måste ta tag i det här och fundera över vad kan jag göra för att bekämpa min ensamhet? I frågan här så finns det också med det här om uppsökande ensamhet. Centerpartiet har lagt ett förslag den här mandatperioden om att kommunen ska återuppta det här med uppsökande besök för att kolla hur den äldre personen mår. Behöver den hjälp av något slag? Hur ser det ut hemma i bostaden? Har man dålig belysning, sladdar och mattor som man kan snubbla och ramla på? Och kolla hur har man det socialt? Har man ett nätverk runt omkring sig? Har man någon som besöker? Kommer man iväg på olika aktiviteter och så vidare? Det är jätteviktigt att man inte har, vad ska jag säga, civilsamhället. I vissa lägen så blir man diskriminerad för att man är äldre. Man får inte fortsätta längre att vara med, till exempel i delar regler och politiska uppdrag. De stryks vid viss ålder. Det är helt galet tycker jag. Man måste ha tillgänglighet i samhället, både att vara med i verksamheten och delta. Men sen också så måste ju samhället vara tillgängligt rent fysiskt, tekniskt. Samhällslokaler som man kommer in i utan att det är konstiga trappor till exempel. Och övriga lokaler ute i samhället ska också vara tillgängliga för alla. Ibland så kan det vara så att vissa saker de är mer gynnande för yngre personer än äldre. Det borde det inte vara. Det måste vara lika möjligheter för alla oavsett ålder och oavsett var man bor. Tack. Ja, jag vet att Alliansen i landstingsbudgeten ihop med sjukvårdspartier har lagt in extra pengar till just psykisk ohälsa och till psykiatrin. Och de delar av det är tänkt att använda till det som Gunilla pratade om tidigare med ett mobilt läkarteam. Likt det som fanns förr, då fanns det gamla distriktssköterskor som åkte ut och hälsade på och behandlade folk i sina hem, och då får man ju viss kontakt där naturligtvis och minskar ensamheten. Men sen
har ju i pensionärsorganisationen ett fantastiskt uppdrag att utföra här också, att åka hem och träffa äldre och bjuda in till möten, precis som ni gör, förutom det här mötet naturligtvis. Jag vet att ni gör jättemycket, och det finns massor av andra föreningar som har jättestort ansvar och gör jättemycket för de äldre inom helt andra olika sektorer. Jag vet att jag har en svärmor som åker omkring och dansar runt Dalarna, och det är ju fantastiskt hur mycket folk man träffar, för hon är i princip ensam. Jag brukar säga att det är ensamheten, det är den första psykiska ohälsan som kan vara. Men vi säger det så att det finns ett hus i Avesta där de gamla kan mötas där. Men sen är det de gamla människorna som skulle vilja komma för en hundar hit. Hur kommer de hit? Jag tycker så att det skulle vara kostnadsfritt hemtjänst. Sen man skulle gå bort mycket liksom och psykiska ohälsa, sen om gamla skulle kunna åka och hälsa sina gamla kompisar, kanske på någon i Stockholm eller Rättvik eller sådär. Men nu är kostnadsfrågan om man har inte så stora pensioner att det räcker till glasögonlinser och sen resa till Rättvik och bjuda någon kaffe till grannar. Att det skulle lösas att de skulle ha fria resor. Jag menar inte så att de ska skulle orka och resa varje dag, att det skulle bli så dyrt av skattebetalarna. Men de har betalat skatt och de skulle ha rätt till det. Ja. Tack. Vi ska ta och gå vidare till det område som kommer att handla kring bostäder. Och då ska vi inleda med en snabb liten gallup här, där fram våra gula fina lappar. Det är långt för post i och för sig, men kan vi göra det ändå. Röstar ni på mitt parti och vi kommer in i kommunledningen, då blir det fler bostäder för seniorer i Avesta. Det var en ganska bra fråga, men då har vi en person som passar fråga här. Bostad vänster. Den som kan absolut mest om bostäder i det här sammanhanget, den sitter bland annat på stadsstyrelsen. I Gamla Byns styrelse i 25 år. I alla fall så finns det en mycket stark efterfrågan på marknaden för bostäder, för hyresrätter. Samtidigt så är det så förbaskat dyrt att bygga så att efterfrågan finns inte. Till och med i Stockholm har man satt stopp för att bygga. I Göteborg har man satt stopp för att bygga. I Örebro har man satt stopp för att bygga. För att efterfrågan är för dålig. Så därför vågar inte jag lova att vi kan bygga bostäder till en vettig kostnad. Om efterfrågan på byggande droppar, då kan priset börja sjunka. Men vi har alldeles för höga byggkostnader i Sverige. När finnarna bygger tre lägenheter, då får vi två för samma pris. Och det här beror på dålig konkurrens. Tack! Då har ni ju koll på att alla andra har faktiskt lovat det här. Linus, vill du kommentera någonting? Johan, självklart måste det byggas fler boende för äldre. Och det är någonting jag jobbar med under mandatperioden och följer det programmet som jag har för äldre. Vi har byggt på nya äldreboenden lägenheter. Så att det är något jobb med att fortsätta arbeta med utifrån den efterfrågan som kommer finnas i kommunen. Vi måste möta det behovet som finns. Tack! Nästa fråga rör en något invecklad skattedel, men som ju engagerar flera av pensionärsorganisationerna. Och det är egentligen det som gör, jag förklarar lite inför så förstår ni mer sant, som rör det som är reavinstbeskattning vid försäljning av bostäder. Det som kallas för flyttskatt. Och det är alltså en fråga som rör inför att vi ska rösta i riksdagsvalet, men de flesta, eller alla partierna här ställer ju upp där också. Och så är frågan, röstar ni på mitt parti i riksdagsvalet, då kommer vi att förbättra de ekonomiska incitamenten för äldre att flytta till mindre boende genom att sänka det som inte sällan kallas flyttskatten. Då räcker ni upp en lapp nu.
Varför är det jag trodde som ville sänka flygskatten? Ska vi ta en kommentar ifrån Centerpartiet? Har vi en mikrofon här, fick jag. Och det här är ju en fråga som är på nationell nivå och som inte kan påverka på kommunnivå. Men vi har sagt det här att vi behöver få översyn på de skatter som alltså bromsar rörligheten på bostadsmarknaden för att kunna få igång det här. Och det är ju faktiskt inte bara bostäder för äldre som behövs. Vi har en extrem brist på bostäder för alla. Ungdomar som ska flytta hemifrån till exempel finns inte särskilt mycket att välja på för dem. Vare sig här i Avesta eller om de finns i Stockholms kommun. Därför så är det jätteviktigt att man ser över det här och kunna få. Det måste vara en vettig ekonomi att man ska kunna bo. Alla ska ha en bra bostad. Vi tar Thomas också här. Ja, där är jag på vad mitt parti tycker. Det är att det är försäljning av privatbostad. Ska man räkna ut vinst och förlust så att en kapitalvinst uppstår som kan beskattas. Jag vet inte vad som är inte jag insatt i den frågan som är så mycket. Tyvärr. Ja, ni är för att det är bortsett som idag. Då tar vi djupare frågorna. I nästan alla Sveriges kommuner råder bostadsbrist, inte minst vad gäller tillgängliga bostäder för seniorer. Vad vill ditt parti göra i kommunfullmäktige och inte bara i riksdagen för att se till för konkreta åtgärder för att få till fler bostäder i den mån ni tycker att det behövs? Och då kan vi väl börja hos Bosse, du svarade ju länge på det här, du kan ju ta kort nu och så att du går i det här hållet. Då kan jag Ja, alltså det råder ju bostadsbrist samtidigt som vi aldrig någonsin har haft så stor yta för person. Jag pratade med en kille från, som jobbar på i Köping på deras fastighetsbolag. Och han sa det att de är 4-5 tusen mindre på samma yta, eller färre invånare på samma yta idag än vad de var på för 25-30 år. Och det här innebär ju att man måste ha ökad rörlighet. Och för att få ner bopriserna så måste vi gå ihop Dalarnas kommuner och hjälpas åt att pressa priserna så att det blir möjligt att hyra. Så har jag tänkt, och dessutom så har vårt parti sagt att vi kommer att ta bort flygskatten för att öka rörligheten. Vi har gjort flera olika förslag från Centerpartiet för att försöka få fram fler bostäder. Bland annat så har flera av våra ledamöter och jag själv också lagt förslag att när vi nu har tagit beslut om att bygga nya äldreboende till Balders, det som pågår just nu som ni vet en stor byggarbetsplats, så föreslår vi att man skulle bygga en extra våning för att kunna få fler platser som skulle kunna användas på olika sätt. Det hade kunnat bli till exempel avlastningsrum, växelvård, kortis, eller om det behövs, de som behöver mycket hjälp att de också skulle kunna få de rummen. Detaljplanen där hade medgett att man byggt en extra våning, det fick vi nej på. Vi har också lagt ett förslag på att man skulle kunna titta på att bygga energismarta hus med trähus, solenergi och så vidare. Får man en lägre energikostnad för sitt hus och för sin bostad så blir det alltså lägre boendekostnad. Det skulle också gynna äldre. Och bygger man nytt så bygger man ju naturligtvis tillgängligt så att det är inga trösklar, inga trappsteg i onödan och alla de här olika sakerna. Och Smedjebacken, de bygger bland annat sådana här hus. Det tycker vi är viktigt i Centerpartiet att man tittar hur gör andra kommuner. Och så lånar man bra idéer och vi kan göra de här också. Tack. Jag var i Almedalen i somras med flera andra här och träffade ett bostadsföretag, eller ett koncept mer kan man säga, som heter Boviera. De har byggt i Sala och jag tror att de har byggt även i Falun. Västerås också. Det här är ju, vi har försökt ragga hit dem till Avesta. De är väldigt intresserade och de kanske kommer hit så småningom och får en bra tomt. De vill ligga väldigt centralt. Det här är ju bostadsrätter som de bygger. Och då blir det ju lättare att skatta fram, eller man slipper skatta fram en, för vissa en stor egen som
uppträder när man säljer sitt stora gamla hus ute på landet, exempelvis. Det är en grej. I övrigt så vill vi moderater att strandskyddet inte ska bestämmas av länsstyrelsen, utan att det är kommunerna själva som ska få beslut om strandskydd eller inte, så att det ska bli enklare att bygga på landsbygden. Sen delar ju naturligtvis Bosses första analys där att det är ju för dyrt att bygga, så frågan är, finns marknaden egentligen? Det är lite provocerande egentligen, men vilka har råd att bo i den bygden? Ja, Bosse sa också värma på sig, så mycket annat också. Men jag tycker så att vi har Kamlaby av, vi sitter bara på där. Men varför ska vi ha så aktiebolagsform och lägenheter? Vi kan ha allmän nytta. Och så en sak, vi har varit och sökt och tittat hur man bygger på Tretorn. Och det finns talarna, några talar kvar, att vi kan börja bygga bredt och det är mycket billigare. Men nu är frågan om att tomtmarken var. Det är så det är dyrt, det är svårt och det är överlaga folk och nej, det ska inte byggas hit och dit. Men vi måste bygga höjden. Det är höjden som man kan bygga. Man kan bygga ända till 8 våningar då, bredt va. Och det är mycket billigare som betong och järn man bygger. Men här får man inte svara någon gång man bygger det. Jag har satt många gånger och Kamlaby av styrelsens möten att vi bygger det. Nej, inte ens Bosse har satt någonting. Har vi sagt, jag har missat det. Tack. Att vi behöver ha lägenhet. Vi ska ta och fortsätta där hos Det är lite svårt att skilja på de tre frågorna som vi fick utskicka när det gäller bostäder. De hänger så inte ihop. Men Kristdemokraterna vill uppmuntra att vi får till fler bostadsrätter. Även om jag vet att det inte är så lätt. Jag har diskuterat det här med många människor som kan mycket mer än mig om det. Och de säger att det här är inte så lätt att få till. Men vi vill i alla fall uppmuntra att det blir fler senioranpassade bostäder och att äldre ska kunna sälja sina hus och placera pengarna, som vi har hört tidigare här också då, i ett boende där man då kan använda sina pengar som man har skrapat ihop under många, många år. För det är inte så kul att sälja huset, skatta bort pengarna och så flytta in i en hyreslägenhet och betala 9, 10, 11 000 i månaden, som det kan bli frågan om det kanske är. Båda vidare. Ja, nej, men att vi får till fler bostäder är en jätteviktig fråga. Inte bara för äldre utan även för unga som vill flytta hemifrån. Och för företag som behöver rekrytera nya medarbetare. Så det hänger ihop. Och som det är nu så då vi gamla byn bygger i Krylbo, bygger man klart 46 lägenheter, alla uthyrda. Kommer på att bygga mer i Krylbo. Vi ska bygga trygghetsbostäder vid gamla Bådhuspotten, bygger vid Balders. Men vi måste också få andra att bygga. De lucktomter som finns i Avestad är sålt. Mindre företag som bygger är jättebra. Ska vi få några som bygger och investerar 100 miljoner så är det svårare. Då har jag svårare att agera. Då måste vi fortsätta med en positiv utveckling att det blir fler arbetstillfällen och så vidare. Så det är viktigt. Och få ner priserna som Bosse ringer på. Helt med på det. Så att det. Sen gäller det att vi har tomter. Och där är vi inte alltid helt överens. Detaljplanerlagd mark. Vi har partier som inte bygger fråntar åkermark. Anledningssamlingar att inte bygga skogsmark. Där det finns grannar. 300 meter från älven. Och så vidare. Så att det är också, det måste man också ha med på ett tuffare beslut och säga att det här får man bygga. Tack. Ja, som både Larsson och jag är bostadsminister. Det är för alla. Både äldre och unga och de är medelålders. Så vet själv hur det är att försöka söka bostad. Det är inte alltid helt lätt att hitta rätt. Det är sättet till rätt pris. Det blir lätt att man sticker iväg på 10 000 i vissa fall. Men det är så att vi måste hjälpas åt. Vi
precis som att det är ett bekymmer för alla så måste man ha lösning för alla. Så det är, som Lars säger, vi måste gamla bygga, bygger i Krylbo som ett utvecklingsområde nu. Och det fortsätter med, vi måste bygga fler äldreboenden, fler trygghetsboenden. Jag är också inne på att mellanboende är någonting man måste kolla mera på, som andra kommuner har gjort i Sverige. Privata alternativ, sunt bygge, det finns andra privata fastighetsbolag som också ska få att bygga. Och sen så måste vi också hjälpa till att stötta med byggandet av egna fastigheter, villor och så vidare. Och så sätt vi gör lägenheter för de som kanske vill flytta ut från sin lägenhet och bygga ett eget hus istället. Och det handlar om att vi måste se till att rätt fastigheter till rätt pris. De som ägs av kommunerna som kan passa över av byggföretag eller privata personer som vill bygga villor. Nästa fråga ligger ju som vi konstaterade redan tidigare. Nej, men där rör det alltså det här med just specifikt att andelen seniorer ökar i, inte bara i Sverige utan också särskilt i skogslän som Dalarna och i kommuner som Avesta. Och det får jag säga, tycker ni att det här faktumet på något sätt särskilt påverkar den kommunala planeringen när det gäller bostäder? Och då också om det finns en särskild dimension på centralort kontra ytterort? Och då tänkte jag att vi kan göra som så att vi börjar här hos Mark. Så kan vi skicka telefonen eller vad säger jag, mikrofon. Jag tycker att det är inte alls att det blir mer äldre och lever längre. Och det är inga, det är som är bra problem. Och problemet är så att man bygger inte någon gamlas önskemål. Men man säger så att exempel om någon bor ensam i sitt hus och den andra halvan har redan gått bort och de vill inte söpa någon som de andra säger om bostadsrätt och då kan man bo ett hyresrätt och sen de har pengar att betala lite högre hyra och betala sin hemtjänst och vidare. Att, jag tycker att det är ofta som man tar ett argument och här i Avesta kommunen det är typiskt att ja, det folk lever längre och det blir fler och fler. Men de betalar sina tjänster, de betalar sin pension om de ligger på äldrevården eller hemtjänst och det betalar de. Jag vet inte vad det är för problem och sen att lösa sådana problem. Tack, det är inte det frågan hör. Nej, det är inte det. Hur man ska lösa det. Visst fattar man. Utmaningen. Men vi får fortsätta med Johan här. Ja, Stadshusberg i din stan, den står ju nästan helt tom. Där kan vi bygga lite marknära bostäder. De har några äldre nära till centrala aktiviteter. Så varför inte på ett snyggt sätt? En idé. Sen när det gäller ute på landsbygden så är det ju det jag pratade om förut, det är förenklat strandskydd. Det är förändrade bullerregler, vi kan ta exempelvis bruksklubben som ett exempel som vi har försökt från kommunens sida att få bygga bostäder i under ett år. Och det kanske börjar bli klart nu då, men det har tagit en rimlig tid på grund av att järnvägen går förbi där och så störande tror inte jag att man bygger på rätt sätt. Så att förändra bullerregler, snabbare plan- och byggprocesser och sen förändrade skatteregler när det gäller försäljning av bostadsrätter och bilder naturligtvis. Det underlättar också. Det är också klart. Ja, den här frågan har vi ju gjort flera olika förslag på ifrån Centerpartiet. Vi tycker den här frågan är viktig. Som jag nämnde förra gången här då, så tycker vi att man skulle ha kunnat byggt en tillvåning när man ändå har beslutat om en stor bygge. Vi har lagt förslag på att man ska bygga servicelägenheter och komplettera in till Framnäs i Fors. Där skulle man kunna ha fått till ett par platser, lägenheter till. Det finns tomt alldeles intill. Och likaså Tallbacken och Horndal. Så vi tycker att det är viktigt att man ska, om man vill, kunna bo kvar i den del av kommunen som man har bott i kanske hela livet. Att man inte vill lämna grannar och vänner som finns nära, men att också skulle kunna finnas i Avesta såklart. Och det här är konkreta förslag som vi har lagt. Vi har inte fått gehör för dem, oftast besvarade med att hänvisas till någon sån här övergripande planering över att det kommer att räcka.
tror att det är bra att ha flexibelt och valmöjligheter för folk. Ja, det kommer en skattereform efter, men det kommer nog inte före valet, det kommer efter valet. Och jag har bland annat, det är en av riktlandscheferna, sa det att vi måste återinföra fastighetsskatt. Idag förs det över en massa pengar från yngre till äldre, om man tittar rent krasst på det. Nu säger inte jag att vi ska göra det, men det ligger i farans riktning, om man så säger, eftersom jag pensionsåldern också är väldigt rask just nu. Man kan ju tänka sig också att vi gräver ner parkeringarna i stan och gör parkeringsgarage där istället, och så sätter vi sådana här bovierer eller hus utanför plushus. Då skulle man ju ha avstånd till systemet och apoteket där man men ja, det är konkret, men det måste göras många reformer i Sverige. Och det kortsiktigt bästa tror jag att det samarbete är samarbetet. Tack. Ja, en av de vackraste platserna i Avesta kommun är där bruksklubben ligger. Där vill vi definitivt att det ska bli någonting fint och någonting som väldigt många skulle vilja bo i. Det kommer säkert att bli ganska dyrt att bo där med de här kostnaderna vi har idag. Men det vi vill uppmuntra är att få igång den här flyttkarusellen, om det kallas för. När man då uppmuntrar någonting så att man kan lämna sitt gamla hus och få med sig pengarna, och andra människor kan flytta in i mitt hus, och så bildas, och så kan yngre flytta in i de lägenheterna som de flyttar ifrån, och så sätts det igång en flyttkarusell. Det är den som vi behöver få igång och hjälpa till och stötta så mycket vi kan som politiker. Men det sitter inte bara i politiska beslut, utan det är som flera har sagt där, det är mycket statsekonomi för att det här ska gå runt. Thomas? Ja, men tyvärr får vi vidare till oss. Ja, jag tänker mig att frågan var att andelen äldre ökar, hur det påverkar bostadsplaneringen. Så påverkar det i allra högsta grad. Alltså det är verkligen så man jobbar med samhällsplanering. Att man tittar på vad bor människor, hur gamla är de. Hur ser utvecklingen över 10, 20, 30 år framåt. Och det är det som ligger till grund för bostadsförsörjningsprogram. Det är det som ligger till grund för program för äldre. Det är därför vi säger nej till det som vi redan har sagt om den tredje åren på Balders. Därför att vi ser att behoven då av äldreomsorgsplatser eller bygget runt omsorg i centrala Avesta är täckt, och då behöver vi bygga någon annanstans istället för senare. Det är inte ett problem, Martin, att människor blir äldre. Men det är också en realitet att man måste se hur ska man bo och hur ska det ordnas. Det är inte ett problem. Det är bara bra. Vi får nära stadsplan. Nu kommer Bosse in på lite och Johan också om centrum. Den kommer den 28 augusti. Det blir jäkligt spännande att se. Och det kommer att presenteras. Det finns mycket spännande tankar om hur man kan utveckla Avesta centrum och bli bostäder med relativt avstånd till vad man nu vill. Mitt i Dalsborg. Yes, jo, men det som Lars säger, givetvis ska hela kommunen kunna leva, och vi måste se var behovet finns och förtäckas där. Så att man inte bara flyttar in i centrum. Man ska kunna bo i Honda, man ska få kors, kul, gå på avfot, eller var man nu väljer att bo. Så det är ju, som Lars sa också, det bostadsförsörjningsprogrammet som finns. Man håller på det, vart folk bor nu, vart folk är äldre och vart man vill bo i framtiden. Och det tycker jag vi ska hålla fast i. Tack för detta. Och vet ni vad?